Hejsan, mitt namn är Malin Nyman och jag är mamma till två flickor, till Filippa och Nike, och så är jag gift med Finn och vi bor i Lund. Vi är en helt vanlig familj, men vi är ändå lite ovanliga för att vår yngsta dotter insjuknade diabetes typ 1 när hon bara var 2 år gammal. Och vi upplevde det att det fanns otroligt mycket förutfattade meningar och mycket missförstånd i samhället med just den här diagnosen. Så att vi har en önskan, ett mål att under det här året att försöka fånga hur det är att leva med den här diagnosen och försöka upplysa folk i vår omgivning och skolor och vården. Hur är det? Hur har man det? Hur är en vardag helt enkelt? Och nu är det så att det finns 50 000 människor bara i Sverige som har den här diagnosen. Så där finns ju naturligtvis 50 000 olika sätt att leva med den här diagnosen. 50 000 olika berättelser. Men detta är vår. Vad är då diabetes typ 1? Jo, det är absolut ingen sjukdom som man får för man har levt fel eller rört sig lite eller ätit fel mat. Det är ingen livsstilssjukdom, utan det är en kronisk sjukdom som man får för att betacellerna i bukspottkörteln som framställer just insulin, som är ett livsviktigt hormon, där förstörts av kroppets eget immunförsvar. Och man vet inte i dagsläget vad som har fått denna process att starta. Och det är så att om man får diabetes typ 1 så kan det inte växa bort, och du kan inte heller bota det idag, utan har man en gång fått det så är det någonting man får leva med resten av sitt liv. Du måste alltid förse din kropp med insulin, antingen i form av pennor eller med hjälp av en pump. Dygnet runt, året om, alltid, alltid. Varje år så insjuknar omkring 800 barn i Sverige och ännu fler vuxna. Tyvärr är det så att antalet som insjuknar har ökat med nästan 50% under de senaste 20 åren. Ungefär 7-8 000 barn och ungdomar under 18 år lever idag med diabetes typ 1 i Sverige. När Nike blev sjuk så tror jag att det tog oss med förvåning, såklart. Det kom oväntat. Men när jag reflekterar egentligen över vad som hände den våren, så var Nike ganska så krasslig under en längre tid. Det var den ena infektionen efter den andra. Och vi hade svinkoppor och det var maginfluensor och vattenkoppor och allting bara avlöste varandra. Så att vad som triggade att hon blev sjuk, det vet vi såklart inte, men hon hade rätt mycket innan. Varför är då diabetes typ 1 en så allvarlig sjukdom? För mycket insulin eller för lite mat kan ge förödande konsekvenser ganska omgående, och de kan i värsta fall leda till medvetslöshet. För lite insulin är även det farligt, för det medför att blodsockret höjs, och om man ligger för högt under långa perioder så ökar det risken för att utveckla följdsjukdomar i framtiden. Balans mellan mat, motion och insulin är nyckeln. Man kan aldrig förbereda sig på att ens barn ska få en kronisk sjukdom, såklart. Och jag tror att den dagen jag gick in till sjukhuset så visste jag att någonting var fel med Nike, men jag, i min vildaste fantasi, så kunde jag inte förvänta mig att vi skulle få en sån allvarlig diagnos. Det var jättetufft. Min tillvaro blev nattsvart. Det var jättesvårt. Och framförallt var det nog svårt för Nike. Även om hon hanterade väldigt bra, så ska ni tänka att från en dag till en annan så skulle man vänja sig vid att ta väldigt många blodprov, otroligt många insulinsprutor. Så det är klart att vår tillvaro förvandlades. Men det, man hanterade, och jag vet att många frågade mig hela tiden, men hur går det? Går det bra efter en viss tid? Och jag vet inte, någonstans så hade jag ett påklistrat leende som sa, ja, men det går ganska bra, och vi hanterade och vi fixade. Och jag hade väl ett mantra i bakhuvudet att bara fake it till you make it. Alltså, om jag bara säger det tillräckligt många gånger att det här går bra, så blir det bra. Och det blev det ju faktiskt, förvånansvärt. Så livet har ju en... Det bara blir bra helt enkelt. För det måste bli bra. Du har inget alternativ när ditt barn blir dåligt. Du måste försöka hitta tillbaka till glädjeämnena. Även om det är svårt. För även om jag alltid säger till Nika att ja, men det här är det vi har. Och det måste vi gilla läget. Och alla är vi olika. Och alla har vi olika diagnoser. Och så måste vi gilla läget. Och det försöker jag lära henne. Och
Men ibland är det svårt. Ibland känner ju även jag att jag hatar ju detta. Jag tycker det är jättetråkigt att min yngsta dotter har insjuknat. Jag tycker det är hemskt och jag är rädd när jag inte är med henne. Och jag är rädd för framtiden såklart. Men med det sagt så måste vi ändå försöka vara här och nu. Och just nu är hon 6 år. Och just nu så funkar det ändå förhållandevis ganska bra. För vi lär oss hela tiden nya saker. Och det är ju inte så att detta är en diagnos där man lär sig och man har ett facit. Och nu gör vi så här och nu har vi fattat det. Nu har poletten trillat. Utan vi möts hela tiden nya förutsättningar. Hon växer och hon rör sig olika. Och temperaturer ute påverkar hur vi behandlar henne. För det är faktiskt det vi gör. Men jag tycker ändå att någonstans på vägen så har vi faktiskt landat det ganska så bra och med skola och med henne själv och hon förhåller sig till kompisar och hur hon är ute. Och jag tycker ändå att det fungerar ganska så bra. Vår familj, den här vanliga men ändå ovanliga familjen, den består av 4 väldigt så olika individer. Vi har pappa Finn som är alltid lugnet själv. Och vi har mig, Malin, som nog är motsatsen till Finn. Vi kompletterar varandra väl. Sen har vi 2 flickor och det är då Nike och Filippa. Nike är 6 år och vi liknar henne ofta vid tjuren Ferdinand. För hon är oftast lugn som en filbunker och drar oss i öronen. Men sen så har hon ett 7000 till humör. Och vi har Filippa som är 10 år, precis nyss fyllda. Och hon är en tjej som har en helt fantastisk fantasi. Så oss kommer ni få se mycket av under det kommande året. Vänta, vänta. Nästa avsnitt kommer vara en vinterdag. Hej då!